Hallå bloggen, tänkte göra ett inlägg. Har varit och framförallt är en väldigt, väldigt fin dag här i Kristinehamn där jag bor. När jag slutade jobbet så gjorde jag kaffetermos och lite smörgåsar och åkte ut med bilen för att fotografera. Och just nu står jag alltså här! Ja! Vid ett naturreservat som heter Kummelön och ligger ute i Ölme och så en liten bit till får den åka. Och Ölme, för er som inte vet, ligger en mil ifrån Kristinehamn västerut mot Karlstad. Helgen som var så var jag och min bror i Mariestad där det anordnades för första gången Stora Folkparksdansen. Vi bodde på hotell och 8 dansband totalt spelade på fredag kväll. Spelade de goa härliga grabbarna i Striplers tillsammans med våra goa vänner i Claes Lövgrens. Och det blev verkligen en höjdare. Lite längre upp i parken så spelade Wahlströms och Slips och ja, underbart. Det blev extra nummer och publiken ville aldrig gå hem utan de skrek in Slips 3 gånger. Det tyckte jag var jättekul. Lördagen gick vi runt och kollade på stan och det är en väldigt fin stad, Mariestad. Naturligtvis var vi ner till hamnen och käkade klingsglass som är så himla god. Och det har vi ute på mitt arbete så nej, det är gott. Sen på kvällen så spelade Mats Blats tillsammans med de unga grabbarna i Sekes. Och lite bit längre upp då i parken så spelade 2 band som verkligen bjöd på en kväll man inte kommer att glömma i första taget, nämligen Bonus och Jannes. Och det var magiskt må jag säga, alltså för jäklar vilket drag de hade bägge banden. Och Jannes gör ju en sån underbar version av Främling så man kan inte bli annat än glad. Klockan 2 var det dags att säga tack och godnatt, men publiken ville ju naturligtvis ha mer, så nästan 40 minuter stod de och spelade extra och verkligen bjöd på sig själva. Och jag skulle vilja säga ett extra stort tack till Bonus och Jannes för allt ni gav oss. Sen passade vi på att shoppa lite grann i Mariestad och jag passade även på att träffa min fina vän jag har där som heter Therese. Jättekul att träffa henne för första gången. Vi har ju suttit ett antal år och snackat via internet. Och väl aldrig riktigt haft tid att träffas förrän nu. Det var jätteroligt att få träffa dig. Och ja, sammantaget, det blev en jättefin helg i Mariestad. Och vädret var ju på topp. Och även mitt humör. Och väldigt mycket god mat, vi har fikat, vi har druckit lite öl i alla fall jag och ja, det syns väl kanske. Så ja, nu tänkte jag vrida lite med kameran här så ni får se hur fint det är här ute vid Kummelund där jag nu befinner mig. Håll med om att det är väldigt, väldigt fint här ute. Här har man varit ett antal gånger. Har man kamera med, håller jag på att säga, med en kikare, så kan man med tur se fåglar, örn och jaktfalk och någon mer fågel. Ja, många är inne och läser i min blogg. Det tycker jag är jättekul. Även min hemsida med. Så att, ja, fortsätt med det. Ha det nu så gött så ska jag ta och bege mig hemåt så jag slipper att bråka med alla dessa mygg. Hej då!